Men det var hemskt. Tjena! Malik här. Nu ska jag svara på några av era frågor. Let's go! När jag sökte till jobbigt så ansökte jag. Jag såg på Instagram, tror jag. Så stod det att man skulle skicka in när man ska ringa en kompis och sådär. Och det där avsnittet är så hemskt, alltså. Det är det värsta jag... De som gjort segling och allting. Vänta, ursäkta mig, jag är spänd. Hallå, Walter. Asha, vet du vad som hände? Nej, morsan skickade ner mig till Coop för att köpa, vad heter det, sötpotatis. Men grejen var att när jag väl kommer ner till Coop så är någon som har spilt mjölk och då halkar jag. Så ville de i alla fall att jag skulle komma in till SVT och göra en audition. Studio audition. Jag tyckte att det gick helt okej. Okay. Det är en jättesvår fråga. Kanske, jag tror det var min typ tredje inspelning, andra inspelning. Och då var det typ som en grabbkväll typ. Jag har nog flera stycken bort, jag inte har tänkt på det. Ja, tänk ifall man känner igen en och sådär när man går på stan. Sen hände aldrig det typ. Men nu, senaste, då kan man ju knappt åka till närmsta galleria utan... Åh, kan vi få ta en bild och autograf? Och sen när man går in på Instagram så har man fått en nytt fanpage som har gjort där, ett konto om en och så. Vi älskar Malik och så typ så här. Oh my god, Malik följer! Så det är det roligaste jag någonsin varit med om. Och jag har lovat mig själv. Och jag älskar det, så jag säger alltid ja till bild och sånt där. Här där vi spelar in. Bland annat så är det ju kiosken. Men det är också typ... 8 personers rum. Och det är inte stort här. Alltså, så här bakom har vi någons rum. Och så byter man lite rum och prydna där så att det blir som dens rum. Så det är ganska coolt. Det vet vi kanske inte, tänker jag. Ja, någon av mina, som, alltså så här, mina egna avsnitt där står Malik liksom. Det är alltid extra roligt när man får avsnitt som handlar om en själv typ. Där man är huvudkaraktär i just det klippet. Så det är alltid roligt. Det här är en så bra fråga, tycker jag. Nej, men alltså jag tycker att jag är ganska lik Malik. Jag är inte som de andra coola killarna liksom. Sen att Malik kommer lite mer i grupptrycket, det är inte jag. Så på så vis så skiljer ju Malik sig från Jibril. Åh herregud, nu måste jag svara snabbt. Nu svarar vi snabbt här. Kvällen. Potatis. Ja, basket. Hurra. Jag vet inte. Hör du 5 stycken? Det var det. Jäklar vad snabba 5 alltså. Ja. Tack så mycket, det var allt för mig. Roligt att jag fick testa det här. Glöm inte att likea och så kan ni ju kommentera vem ni vill ska göra det här nästa gång. Tack så, hej då.